Vi har ju Kulturveckan i Kungsör vecka 40 och det är ju för att det är konstens vecka i hela landet. Så då har man tagit det här som en tradition då, sedan några år tillbaka i Kungsör, att man har en kulturvecka och samlar föreningsliv och andra aktörer och visar upp vad som händer. Och programmet som finns att hämta på flera olika offentliga platser och förstås även på Kungsör kommunens hemsida bjuder på ett brett utbud av bland annat hantverk, film, historia samt intressanta föredrag.